loud. Ja, välkomna till denna presskonferens för Västerås, Martin Filander och för Mora, Jeremy Kund. Grattis till Fredrik. Vad är Martin? Din syn på matchen? Ja, vi får ju en bra start onekligen. Vi har varit lite stukade och behövde få lite fart på grejerna. Vad var målet med den här matchen? Och verkligen få ut det vi har tränat på. Vi har tränat bra en lång tid men inte riktigt fått ut det på matcherna. Men vi får en bra start. Fisch tillbaka från avstängning. Gör precis det vi pratat om. Krigar in en puck. Sen tycker jag Mora tar över och har lite övertag generellt i perioden. Även om det svajar lite grann och vi skapar några bra lägen, så tycker jag ändå att vi får inte riktigt fast i dem och de lurar oss några gånger. Och gör både 1-1 och 2-1 på att de slår oss i våran zon helt enkelt. Jobbar otroligt hårt där och vi fick lite problem. Vi ändrar lite grann i någon detalj där i pausen. Och så ringer trean i powerplay eller vårt boxplay då när vi har börjat bra. Men vi tycker att vi ändå är på gång någonstans. Jag valde att byta ut Fransson. Jag fick in Dahlbom. Få igång det lite och hoppas att det gav någon signal till laget. Och sen tycker jag vi tar över andra perioden. Och våran gameplan den börjar kugga i. Och killarna börjar få lite fart och självförtroende. Otroligt fint mål. Vårat andra med bra skymning. Samma på tredje målet. Otroligt bra skymning och bra avslut och bra upprullning hela vägen tycker jag. Går till paus med 3-3 och hittar en väg som funkar för oss. Pushar grabbarna och verkligen våga gå hela vägen in. Vi behöver 3 poäng och det är det här går ut på. Så jag tycker att vi... Sen får vi en smakstart såklart. Och ett litet kanske billigt mål i spelvändning, men det tar vi gärna. Och sen tycker jag vi fortsätter spela så stabilt som det såg ut i slutet på andra också. Så att jag tycker att vi tog över matchen ju längre matchen led, men jag tycker Mora började bäst. Jeremy? We talked about we wanted to have a good start, and obviously they've been in a tough stretch, so important to come out well and not give them that life. So it was tough to swallow when we were down 0-1 so quick, but I think we did a really good job of bouncing back and had what I thought was a really good first. I think the first, 25 minutes, we were pretty good. Did a lot of the things we talked about doing, and they're a good team, and I thought we did well, earned our lead. But we gave momentum back, turned the puck over, stayed too long on a couple shifts, and then all of a sudden you're playing tired, and they hemmed us in, and we couldn't get off. Our D couldn't get off. Our forwards weren't able to get pucks all the way in, so our D couldn't get off. We'd get maybe one or two forwards off, but our D are playing tired, and they just kept ramming it down our throat. Quick up, quick up, quick up, quick up. And you need to respond. Someone needs to drive the puck deep, take responsibility, and get the red line yourself so our D can get off the ice. And they took over the game. And really, from being in total control till, to 3-3, where they had a ton of life and energy, and it felt like we just couldn't do anything about it. And even though we go in after 2-3-3, we didn't respond at the start of the third either. They just they had that extra life and they won in the third period. Like for me, the second period was we were naive and we made some mistakes that just, you can't give momentum away against a team like them, especially when they've been in it. We're in total control of the game, and they'd come in with obviously with a tough run. Now it's 3-3. I think we got out-battled, out-competed, out-worked, and they earned their win. And so that's disappointing. Det var ju 4-3 mål. Det var väl lite dåligt bit där också. Yeah, well, that's, even exactly the problem in the second, we couldn't get off. In the third, we still couldn't get off because we weren't doing enough to get the red line
to allow us to change on the way up the ice. You got to change on the way up with puck control, and too often we just get it out and then we try to change five guys. You can't do it, and they made us pay for it. Frågor? Jeremy, Västerås gör 3 mål på 4 minuter i tredje perioden. Vad säger du till killarna då? Yeah, I think in the third, as I said, it felt like men against boys for the start of that period. We just couldn't win a battle, couldn't win a puck battle, and so then it's really hard to get out of your zone. And I don't think they're that much bigger, stronger than us, actually. And if you watch the first 25 minutes, that certainly wasn't the case. And, yeah, that's the way it is. I can't say anything more than that. Martin, du bytte målvakt. Det verkar vara ett bra drag. Var det Fransson själv som byttes eller var det? Nej, det var mitt beslut. Vi kände ju att... Ja, han hade inte riktigt träffat rätt och vi ville skaka liv i både laget och sådär. Vi har varit stukade ett tag så att ibland får målvakten ta lite den smällen utan att ha varit på något sätt dålig. Men det ger lite energi också till gruppen att nu är det dags att starta om det här. Och vi ville skaka lite energi i grejerna och så jag tog det beslutet helt enkelt och hoppades att Dahlbom omtrycket skulle fortsätta, att Dahlbom kunde... Stå lite på huvudet och komma rätt på det och inte ha släppt in något mål. Då, så att, och det var väl lite det som hände även om vi rök upp oss ordentligt också tycker jag. Så att det gav avsedd effekt. Jeremy, jag tyckte att jag pratade lite om turnovers. Ni hade mycket turnovers, speciellt i egen zon. Men man ser lite grann om man tittar på våra uppspel. Så går inte passningarna riktigt fram. De går på skridskor, spelet vänder fort, sen är det ett mål i baken. Är det någonting som ni tänker på? What we talked about before the game is we wanted to be smart with a puck. Sometimes you just got to be satisfied with chipping the puck out. But I think in the first, we did a really good job of supporting those chips. And then all of a sudden, so you got a play to be made blade to blade. Excellent. If there's no blade to blade play, then you must chip to support. But as the game went on, the support wasn't there. And so we're just throwing pucks away with no support. They get it right back, right down our throat. And I think it was so momentum tilted, and it got worse and worse. And you need, so it's a combination, like, yeah, of course, we want to play blade to blade if we can. And that comes from good support, good communication, and then plays are there to be made. But what you can't do is try to do too much or turn the puck back. What I'd like to see us is keep moving it forward, chip when you have to, but with support, so we can move the puck forward and in the end get it deep. And we just weren't doing that in the second half of the game. Jeremy, you have a chance to revanche in the morning. Chance to revanche in Västerås in the morning, in Västerås. Do you see what happens? Well, it doesn't get easier. I said it on the TV. I mean, now they have feeling good about themselves. Scored 6 goals out of their little jam. Now, That's a team with some confidence, and they're playing at home, and they are good. They won the series last year for a reason. So it's a tough ask, but the thing is, when we're good, it doesn't matter. We've said it all year. It doesn't matter who we play. We decide how we play decides, and but we got to earn it. And you got to earn it every shift of every period of every game. And if you do that, then you can have success. Then you deserve success. Mm. But otherwise, you don't get it. It's too good a leak. Martin, ja, det gäller att ladda om batterierna. Liksom man har ju kanske lite momentum med sig rent mentalt. Men egentligen så är det ingenting man har med sig. Utan matchen börjar vid 0-0. Och man måste vara redo att tävla och lägga ner minst... lika hårt arbete imorgon. Det är klart, vi är mycket gladare att ha med oss en vinst i ryggen än inte såklart. Men vi förväntar oss att vi möter samma lag med samma energi så att vi kommer vara otroligt förberedda. Mm. Vad tycker du Martin då, om att vi möter Mora 2 gånger på 2 dagar? Är det något som du gärna ser
Ska man ha back-to-back så tycker jag att det ska vara det här upplägget att lagen har samma en färre chans att liksom ha samma förutsättningar och spela samma typ av match. Även om det andra laget också har back-to-back, är det inte mot samma lag så har man inte spelat samma match. Så att, jag tycker definitivt att det här samarbetet mellan klubbarna, om vi ska kalla det det, och ta det här beslutet eftersom det är mellandagshockey och det är någonting, en publikfest, och tycker jag att det är så här man ska göra. Jag gillar det. Håller du med, Jeremy? Yeah, I think it's great. I mean, for me, like the back-to-back thing is, I think it's nice if you have a good matchup, you know, where the people are interested. But I think in this case, it's so important to have the games right after Christmas, because the crowd is great. I mean, what a great atmosphere it was, at least for the first two periods, you know. But so why wouldn't we? Why wouldn't we try and do it? It makes perfect sense to me. Win-win.